Visste du att cirka 500 personer om året i Sverige drabbas av lungcancer på grund av radon i inomhusluft? Men vad är radon? Radon är en gas som inte syns och som saknar både lukt och smak. Den är radioaktiv och bildas i berggrunden när grundämnet radium faller sönder. Höga halter av radon kan uppstå i bostaden och på arbetsplatsen genom inläckage av markradon eller radon från byggnadsmaterial och dricksvatten. Höga radonhalter kan finnas i både äldre och nya fastigheter. Eftersom gasen inte kan upptäckas med våra sinnen är det enda sättet att mäta den. Det bästa är att göra en långtidsmätning under höst- och vinterhalvåret. Det är enkelt och görs med en liten radondosa som placeras i huset eller arbetsplatsen i ett par månader. Vill man ha ett snabbare svar finns radondosor för snabbmätning. I Sverige är referensvärdet för radon 200 becquerel per kubikmeter. Rekommendationen från Världshälsoorganisationen, WHO, är att värdet ska vara lägre än 100 becquerel per kubikmeter. Som tur är finns beprövade lösningar för att sänka radonhalten ifall den skulle vara för hög. När man vet hur radongasen tar sig in i inomhusluften är lösningar som tätning, installation av markradonsug och bättre ventilation effektiva alternativ. Värna om dina nära, kära och dig själv genom att ta reda på radonhalten i inomhusluften du andas. Svensk radonförening kan hjälpa till med förebyggande åtgärder, mätning, utredningar och eventuella åtgärder. Vi är en ideell branschförening som jobbar för radonsäkra inomhusmiljöer. Våra medlemmar är mätlaboratorier, åtgärdsföretag, konsulter och tillverkare. Anlita ett medlemsföretag från Svensk Radonförening och få professionell hjälp och vägledning. Besök oss på svenskradonforening.se.